Sveriges utrikesminister Margot Wallström, Sveriges företrädare i FN:s säkerhetsråd. Vi, undertecknade svenska medborgare och sociala rörelser, uttrycker vår oro för den överhängande faran för en USA-ledd militär intervention i Venezuela och uppmanar dig att hedra det åtagande för fred som det innebär att Sverige denna period invalts i FN:s säkerhetsråd och göra allt du kan för att undvika att Venezuelas folk och territorium krossas av en militär intervention som syftar till att tillfredsställa mäktiga länders politiska och ekonomiska intressen. Latinamerika och Karibien är nu uttalat ett fredens område utan krig och måste få fortsätta i fred. Sverige måste från sin plats i FN:s säkerhetsråd bidra till att alla militära hot undanröjs och att alla motsättningar på ett konstruktivt sätt kanaliseras genom diplomati och samtal. När Sverige valts in i FN:s säkerhetsråd försäkrade du att ditt främsta mål inom rådet skulle vara att arbeta för att vidmakthålla internationell fred och säkerhet. Vi håller med dig om det, att den viktigaste uppgiften är att förhindra krig och att väpnad konflikt inte löser politiska problem. Så när det gäller Venezuela idag måste Sverige leva upp till sitt åtagande att förhindra att krig startas av politiska skäl. Sverige har också i säkerhetsrådet framhållit det feministiska perspektivet, att det är ett särskilt viktigt att beakta förhållandena för kvinnor och barn i väpnade konflikter eftersom de konsekvent är de som drabbas hårdast. Idag hotas Venezuela av en överhängande fara för utländsk intervention. Oberoende av svenska regeringens uppfattning om Venezuela får inte väpnad konflikt och det mänskliga lidande det innebär ses som en lösning på landets politiska och ekonomiska problem. Därför upprepar vi än en gång vår uppmaning till dig att till Sveriges regering att arbeta med all kraft och beslutsamhet för att förhindra den väpnade intervention och det krig som USA förbereder mot Venezuela. Om Sverige kan bidra till att förhindra kriget mot Venezuela vore det ett stort framgång för freden och något som länge kommer att minnas med stolthet i Sverige och i världen.